Shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ሓዲርኩም Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. ሎም ድማ ከም ትኩሉ ግዜ ንጎንጎን መጽእ ምስ ሓውና ሴም ናይ መዓልቲ ቃል ሒዝና ካብ ናይ ሲአርጂ ስቱዲዮ መጺና ኣለና Och idag har vi kommit från CRG studio med det dagliga ordet. ሎም እንካፈሎ ቃል ብዛዕባ ብርሃን ብጸልማት ኣይተሓዘኒ ይብል እዩ Och dagens ord det är ljuset besegras inte av mörkret. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ወንጌል ዮሐንስ 1:5 ብርሃኑን ኣብ ጸልማት ይብርህ ጸልማት ግና ኣይሓዞን ይብል I Johannes evangeliet kapitel 1 vers 5 står det: Och ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. ሪኢኹም ኣብ ገዛኹም እንድሕር ደጅ ጠፊኡ ጸኒሑ ግብድ በለ ጸልማት ክህሉ ይኽእል እዩ ብምሉእ እቲ ገዛ Exempelvis om ni kommer in i ert hem och lampan inte är tänd, det kan bli helt mörkt i rummet. እቲ ኣብ ገዛኹም ዘሎ ጸልማት ግን ክሳዕ ብርሃን ትውልዕ እዩ Och det mörkret är endast tills ni sätter på ljuset. ዕድመ ጸልማት ብርሃን ክሳዕ ዝግለጽ እዩ Mörkret har endast makt tills ljuset kommer fram. ጸልማት ብርሃን ካብ ዘይምህላው ይድመጽእ Mörkret kommer för att ljuset finns inte. ብርሃን ርእሱ ዝገለጸሉ ጊዜ ግን Men när ljuset börjar manifestera sig, at the same time ጸልማት ህላውነቱ ይብቅዕ i den stunden förlorar mörkret sin makt. ስለዚህ ልክዕ ናይ ገዛኹም ብርሃን ምስ ወላዕኩሞ Exakt när ni sätter på lampan hemma hos er, ብርሃንን ጸልማትን ብሓንሳብ ኣይትርእይዎን ኢኹም ni kommer inte kunna se mörkret och ljuset samtidigt. ብርሃን እንድሕር መጺ ጸልማት ስፍሩ እዩ ዝለቀቕ Om ljuset kommer, mörkret tappar sitt grepp. ስለዚህ ብርሃን ኣብ ጸልማት የብርህ ጸልማት ግን ክሕዞ ይከኣለን ኢሉ መጽሐፍ ቅዱስ Det är därför ordet säger ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. ከባቢኹም ክሳዕ ክንደይ ጸልሚትሎ ብዘየገድስ Oavsett hur runt omkring har blivit mörkt, ኩነታትኩም ክሳዕ ክንደይ ጸልሚትሎ ብዘየገድስ oavsett hur er situation har blivit mörkt, ናይ ሓዳርኩም ኩነታት ክሳብ ክንደይ ጸልሚትሎ ብዘየገድስ oavsett om er äktenskap har blivit mörkt, ናይ ብርሃን ቃል ዝኣወጅኩምሉ ጊዜ ግን ጸልማት ህላውነቱ ኸብቅዕ እዩ men från den stunden ni börjar proklamera ord av ljuset så kommer mörkret tappa sitt grepp. ብርሃን ብባህሪኡ ሰዓሪ እዩ ብርሃን ብባህሪኡ ሰዓሪ እዩ Ljuset i sig själv är segrare. ስለዚ ኩሉ ጊዜ ክሳዕ ክንደይ ንነገራት ጸልሚቶም ኣለዉ ይትረኣዩ Så kolla inte till vilken nivå det har blivit mörkt runt omkring er. ክሳዕ ክንደይ ሓያል ብርሃን ኣብ ኢድኩም ከም ዘሎ ረኣዩ Kolla istället till hur starkt ljuset i er är. ናይ እግዚአብሔር ቃል መጽሐፍ ቅዱስ ስሊኡ ክዛረብ ከሎ ብርሃን ኢሉ ይጽውዖ När Guds ord förklaras, den förklarar ordet som ljuset. ስለዚ መጽሐፍ ቅዱስ መዝሙር ዳዊት 119 ጥቕሲ 105 ቃልካ ንእግረይ መብራህቲ ንመንገደይ ብርሃን ኢሉ Det står i Psaltaren 119 vers 105: Ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. ብኻልእ ኣዘራርባ ኩነታትኩም ናይ እግዚአብሔር ቃል በኣፍኩም ይድጽበ ዘሎ Så er omständigheten väntar ordet från era läppar, men ordet av Bibeln. ምክንያቱ ናይ እግዚአብሔር ቃል ናይ ህይወት ብርሃን እዩ Det är för att Guds ord är ljuset. ስለዚ ከባቢኹም ኣብቲ ድጸልመተሉ ኤርያ ኣብኡ እንተ ደኣ ብርሃን ክበርህ ትደልዩ ኮንኩም Så om ni vill att ljuset ska komma över det mörkt situation ni går igenom, ብሓዳርኩም ክኸውን ይኽእል det kan vara er äktenskap, ብቤተሰብ ምስማዕ ሲኢንኩም ክኮኑ ትኽእሉ det kan vara saker som har kraschat i familjen, ናይ ጥዕና ሽግር ክኸውን ይኽእል det kan vara hälsoproblem, ናይ ኢኮኖሚ ሽግር ክኸውን ይኽእል det kan vara ekonomisk problem, ናይ ኣገልግሎት ፈተናታት ክኸውን ይኽእል det kan vara prövningar i tjänsten. ኮታ ብዝተፈላለየ መንገዲ Oavsett vad som än, i vilken sak än det är, ብርሃን ዘድልዮም ኣቕጣጫታት እንድሕር ኣለዉ ኮይኖም om det finns där ni behöver ljus, ነቶም ነገራት ናይ እግዚአብሔር ቃል በኣፍኩም ኣውፅሎም börja tala ut Guds ord från era läppar. ማለት ስለቲ ነገርቲ ናይ እግዚአብሔር ቃል እንታይ ከም ዝብል ሕሰቡ Börja tänka efter vad säger Guds ord över den situationen. እንተ ደኣ ኣብ ስጋኹም ናይ ጥዕና ሽግር ኣጋጢምኩም Om ni har till exempel hälsoproblem i er kropp, ብስምብራት ቁስሉ ተፈዊሰ ሕማም ኣባይ ኣይሰርሕን ኢልኩም ደጊምኩም ደጋጊምኩም ቃል ህይወት ኣውፅኡ börja repetera: genom hans sår är jag helad, och börja proklamera det. ልክዕ እቲ ካብ ኣፍኩም ድወፀ ናይ ብርሃን ቃል Och exakt från det stunden, det ljusets ord som kommer från er, ነቲ ናይ ጸልማት ኣሰራርሓ ስፍርኡ ከም ዝለቅቕ ክገብሮ እዩ det kommer göra att mörkret som har greppat kommer förlora sin makt. ስለዚ ብጸልማት ኣይትሰንብዱ Så var inte rädda över det mörkret som ni ser. ምክንያቱ ኣባኹም ዘሎ ብርሃን ይስዕር Och det är för att det ljuset som ni har är starkare. ኣባኹም ዘሎ ብርሃን ይብርትዕ Det ljuset som finns i er är mycket bättre och starkare. ንብርሃን ደጊምኩም ደጋጊምኩም ክሳብ ዝኣወጅኩሞ När ni mediterar och ropar ut mer och mer på ljuset, ጸልማት ስፍርኡ ክለቅቕ ናይ ግድን እዩ då är det ett måste att mörkret måste vika. ንዘጋጥመኩም ኩነታት ኣይትዛረቡ Börja inte tala ut det du möter. ኖ እስኹም ብርሃን ክትዛረቡ ኢኹም ተጸዊዕኩም Ni är kallade att tala ut ljus. ኣፍኩም ናይ ብርሃን ኣፍ ደገ እዩ
Era läppar är en väg för ljuset. አንደበትኩም ናይ ብርሃን አፍ ደገ እዩ Era läppar är kallade för att ni ska ropa ut ljus. ኩነታትኩም ንአፍኩም ይድጽበ ዘሎ Er situation väntar över era ord. ተዛረቡ ብርሃን Så tala ut ljus. አብዚሕኩም ብርሃን አውጡ Tala mycket ljus. አብዚሕኩም ቃል ብርሃን ተዛረቡ Öka er tal i ljuset. መኑኒ ነገራትኩም ከመይ ከም ዝልወጥ ክትርእይዎ ኢኹም Då kommer ni få se hur allt börjar förändras. ምክንያቱ ብርሃን ኩሉ ጊዜ ካብ ጸልማት ንላዕሊ ጉልበት ኃይል ኣለዎ Och det är för att ljuset är alltid starkare än mörkret. ጸልማት ክሳዕ ብርሃን ድግለጽ ዕድመ ዘለዎ Mörkret har endast sitt ålder tills ljuset manifesterar sig. ስለዚ ማንም ናይ ጸልማት አሰራርሓ ኣብ ኩነታትኩም ዕድመ ከይወስድ ጊዜ ከይወስድ እንተደሊኹም Så om ni inte vill att mörkret ska få flera år till hos er, ካብ ሕጂ ጀሚርኩም ብርሃን ምእዋት ጀምሩ börja lära er att tala ut ljus redan nu. ብርሃን ብጸልማት ኣይተሓዘን እዩ Det står att ljuset övervinns inte av mörkret. መጽሓፍ ቅዱስ ስለና ክዛረብ ከሎ ንስኹም ብርሃን ዓለም ኢኹም ኢልና När Guds ord talar om oss, den säger ni är världens ljus. እቶም ንዓይ ትስዕቡን ብርሃን ህይወት ክረኽቡ እዮም ኢሉ Det står de som följer mig ska finna världens ljus. ስለዚ ንስኹም ብጸልማት ክትተሓዙ ደይትኽእሉ ፍጥረት ኢኹም Så ni är skapelser som omöjligt kan bli fångna av mörkret. ብርሃን ምዃንኩም ሕሰቡ Börja tänka att ni är ljuset. ከም ብርሃን ክትመላለሱ ጀምሩ Börja vandra som ljuset. ኣብ ኩሉ ናትኩም ነገር I allt som är ert. ጸልማት ንዓኹም መሓዝ ክስእን እዩ Mörkret kommer inte kunna fånga er. ምኽኣልኩም ክስእን እዩ Det kommer förlora sin makt hos er. ብርሃን ይብርትዕ ካብ ጸልማት För ljuset är starkare än mörkret. ንስኹም ትብርትዑ ካብ ኩነታትኩም Och ni är starkare i er omständighet. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid. አሜን ፕሬዝ ጋድ